IC-uppgiften så ska jag ta och titta på en stad och då anger man att befolkningstätheten f av x är då 1000 invånare per kvadratkilometer som varierar enligt den här funktionen som jag skrivit upp. Och x är antalet kilometer från centrum. Så frågan är hur många personer bor det inom en radie av 4 kilometer räknat från centrum. Så här så tar vi då befolkningen då är lika med en integral från 0 till 4 kilometer av den här täthetsfunktionen 30 e upphöjt till minus 0,2x. Sedan ska jag multiplicera den täthetsfunktionen med hur befolkningen förändras och då bestäms ju det av en varje sån här liten delarea. Så jag ska stoppa in den här också. 2 pi x. Och det här då ska jag ta dx på. Så där. Så här har jag då min funktion som ska integreras. Och problemet här är att jag har x både i exponenten och jag har x här nere. Så när jag ska hitta primitiva funktionen så blir den lite knepig att hitta. Så därför löser jag den här med hjälp av min räknare. Så då väljer jag alternativ 1 här för att beräkna integral. Och nu har jag någonting redan inskrivet. Jag tar och raderar så att det inte störs av det. Och då tittar jag på befolkningen då som en integral. Så då trycker jag på option först och F4 för beräkning och sedan ska jag ha integral, så F4 igen. Och så stoppar jag in min funktion 30 e upphöjt till, oj, fick jag ett C här, 30 e upphöjt till minus 0,2x, sådär. Multiplicerat med 2 pi x. Så. Från 0 till 4. Och så trycker jag execute på det. Och då får jag 901. Så 901,000 personer. Och det här är ju lite grann för exakt, så vi säger 900 000 personer bor i den där staden inom ett område räknat 4 kilometer från centrum.